Välkommen till Stockholm Värtan. Ja, hej. Jag sökte två anknytningar hos er, men de verkar inte vara påslagna. Då ska jag göra så att jag kopplar ut till Vanessa för att hon kikar där. Det är kvalitet. Hej Martin, heter jag. Hej. Jo, jag ringde här nu på morgonen två anknytningar, men det var ingen som svarade där. Är det, kan de vara tjänstlediga eller? Ja, du hade två kontaktpersoner som du kontaktade. Mm. Just det, nej, men det kan vara så att de är halvsemester idag. Vill att jag ska kolla? Ja, 522-13-708. 522, en gång till. 13-708. Det verkar samma personer från varandra, ja. Och 522-12-808. Den här personen har varit ledig hela veckan förutom. Ja, ah, okej. Ja, det kanske var därför. Men finns det någon annan som jobbar med samma projekt som dem? Vad är det för projekt? Ja, det är ert eget projekt på Åsögatan, Nytorgsgatan på Södermalm i Stockholm. Byte av vatten och avlopp. Jag ska se vad jag kan hitta. Men tyvärr, jag har inte några andra kontaktpersoner tillgängliga. Verkar det som. Eller påskledighet antar jag. Har du någon chef eller så som finns på plats? Arbetet pågår ju och det finns ingen TA-plan som är aktiv. Fast de jobbar nästan dygnet runt med 15 man. Mm. Två traktorer, två lastbilar, 15 man och tre Stockholm vatten- och avfallbilar. Men det finns ingen... Det finns ingen att koppla till. Är du där precis i närheten och kan fråga, tänker jag. För jag har ingen annan information. Igår kväll och idag så arbetades det på platsen utan att någon personal från Stockholm Vatten och Avfall var på plats. Mm. Utan enbart underentreprenörer. Men jag som boende då, som har ringt tidigare och fått er till att kommunicera när ni ska jobba på kvällar och så tidigare, blir lite konfunderad då när ni börjar jobba på kvällar utan att berätta det för de boende. Och då finns det inte, det finns ingen att kontakta. Mm. Igår kväll och det finns ingen idag att kontakta. Det är ett projekt som har hållit på sporadiskt i 3 års tid. Jag har en chef till personerna. Jag kan ge hans uppgifter. Mm. Han heter Ulf och hans telefonnummer är 08. Ja. 522. Mm. 13. Ja. Mm. Det ska vara chefen till i alla fall en av dem där. Så han har precis information om du kan kontakta för projektet. Mm. Okej, okay. Tack så mycket. Ja, ungefär. Hej. Ha det bra. Hej.
Hej, Martin Stens heter jag. Hej. Jag bor på Nytorsgatan på Södermalm. Okej. Och jag försöker komma i kontakt med någon som ansvarar för ert projekt här på Nytorsgatan och Åsögatan. Okej, ja. Det är tyvärr ingen som svarar på de kontaktuppgifter jag har pratat med tidigare. Jag förstår. Är det någonting som är akut i det där? Så att idag är jag en sån här ledig person. Så att jag känner till lite grann om jobbet. Inte sak. Så jag skulle vilja be Ja, det är väldigt akut för mig. Ni har ökat personalstyrkan med kanske 400% där och kör 12 timmar per dag. Okej, jag kör inte så insatt ut du så där rakt av i det du säger just nu då, om man säger då. Jag kan inte kommentera det så där på rak arm. Men som jag förstår i växeln så är du chef till de här personerna som inte svarar när jag försöker nå dem. Vilka personer är det då? Det är Jakob Ravcic och en Robert. Ja, Jakob Ravcic är inte min det är en projektledare som Stockholm Vatten i och för sig har, Robert är arbetsledare hos mig. Men de är på semester nu. Vad sa du? De är på semester nu. Ja, jag kan tänka mig. Vi har ju sådana här. Idag är det ju sån här. Det är ju skärt orsdag idag i halvdag. Så att det är många som har. Det är ledigt så att säga då. Just idag då. Och det är därför ni har kört på oss som fan nu. För att få ta ledigt idag då. Vem ringer de här asfaltsläggarna som är här nu och igår kväll? Om de får problem, vem är det som ansvarar för deras asfaltsläggning? Ja, det är ju en extern, vad ska vi säga, Stockholm Vatten gör ju arbeten i egen regi med sin egen personal, och det är ju arbetsledning och rörläggare. Sen har vi inbjuda entreprenörer och tjänster, och en av dem är ju de som är där med asfalt. Ja, vem ringer de då på Stockholm Vatten avfall om det händer en olycka nu när de står och jobbar där? Alltså den underentreprenör vi har så att säga, så då pratar vi basur som det heter. Alltså de har ansvaret inom ramen till sin ramavtal på sitt eget arbete. Så skulle det hända en olycka då kontaktar ju de sin arbetsledning så att säga, och så vidare. Sen är det klart att man kommer att försöka ta kontakt med oss också och informera. Men så att säga, själva insatsen om en olycka skulle hända så att säga, den sköts utav entreprenören själv. Så de ikläder sig så att säga rollen basord i det här fallet då. Så ni har ingen kontaktväg då på ert eget arbete om det skulle hända något? Ja, nu pratar du om våra kontakterade entreprenörer, så jag kan bara svara på den saken så att säga. Och de hanterar ju sin så alltså, skulle en olycka hända, så är det såklart att man kontaktar ambulans och räddningstjänst. Alltså det är det första som sker. Ja, det förstår jag. Det är om det är skada för liv, då ringer man 112. Men sen internt om man tänker sig då, de yrkeskedjor jag svarar i princip, men de yrkeskedjor som är på plats så att säga, de kontaktar ju sin platsledning. Då. Det finns ju motsvarande arbetsledning hos entreprenörerna. Så då, det kan då gå hela påskhelgen utan att ni vet att det har blivit en vattenläcka eller att något har gått fel på ert arbete, eller? Nu pratar du om en olycka, alltså en arbetsmiljöolycka som jag tolkar dig. Alltså skulle det uppstå en vattenläcka på något vis, så säga, då har man ju av sig till våra... Vi är ju alltid nåbara via våra jour, så att säga. Och där finns ju kontakt i och vidare. Men vem ska jag som privatperson kontakta nu då, om jag vill veta hur det ser ut i påskhelgen? Alltså vilken person du ska kontakta nu? Ja. Alltså idag, det är klart att det går att få, men du säger ju, vad är det du tänker att du vill ha reda på?
Ja, om ni ska jobba på kvällar och om det kommer två såna här traktorer eller vad det heter, och om ni kör fullt ställ över hela helgen eller om det kommer vara lugnt, om jag kan vara hemma eller om jag måste resa bort. Om vi säger så här, om det sker ett arbete nu under helgen, då hade jag nog fått någon form av information om det. Det har jag inte fått. Så jag utgår ifrån att det kommer vara lugnt på platsen där nu, så att säga. Ja, fast nu kör vi med vibrer och asfaltsvält. Ja, det är idag det. Det är fortfarande liksom arbetstid, så att säga. Så, idag då. Och sen är det ju, som sagt så, för 07 till 19 i Stockholm då, så får man ju då så att säga utföra arbeten på gatan. Men du, vet ju vad, jag som sagt, jag är själv, alltså så här, du kan, om du vill, om du har frågor utöver det, så kan du kontakta vår kundtjänst eller mejla in till oss nu. Det är precis det jag har gjort. Okej, vad bra. Så då kommer svar att retas upp om det nu. Sen tror jag att de är allmänna... Nej, de kopplar ju mig till dig. Eftersom ingen av de kontaktnummer jag har tagit reda på innan svarar. De är ju på semester. Ja, jag förstår. Jag svarar då. Som sagt, jag är inte med idag. Men som sagt, jag är en sån där som brukar svara ändå, så att säga. Men känner du att du har fått svar på dina frågor? Nej, jag förstår inte hur det är planerat och varför ni inte kommunicerar ut till oss boende. Ni har ju inte ens någon TA-plan som är aktiv nu. Den gick ut den 22. Det är en cirkus här. Okej. Jag har varit på plats, nu är det ett tag sedan, ska du veta. Men som sagt, jag vet att vi har duktiga arbetsledningar med duktigt folk på plats. Jag kan inte... Ja, det betyder inte alls. Det är nog något annat som har gått snett här. Det är alltså 50 meter vägsträcka som har tagit 3 år och kostat 7-8 miljoner. Och vi som är boende vet inte om ni kommer eller... Om ni kommer eller inte kommer. Och det är ju så att de arbeten som vi gör, alltså man tittar på ekonomin på dem, jag pratar i princip, följs ju upp så att säga. Sen utvärderar vi alltid huruvida man gått bra eller mindre bra, eller vi kan göra förbättringar till nästa gång och så vidare. De här projekten hamnar ju utanför eftersom ni inte behöver ha godkännande av styrelsen när det är löpande. Fast ni fakturerar ju 300-400 000 om dagen, har gjort det i 3 års tid, så att det är ett litet arbete, det tycker jag vi kan utesluta. Men styrelsen känner inte ens till det liksom. Fakturerar du? Ja, under entreprenörer fakturerar ju dagligen mellan 100 och 300 000 kronor, har gjort i flera års tid, på att gräva upp en sträcka på 40 meter. Okej. Ja, som sagt, jag har saknat att de pengarna att det dagligen skulle fakturera 300 000 kronor, det tycker jag låter lite märkligt. Ja, jag har alla de siffrorna. Okej. Ja, och sen så kommer era kostnader på de siffrorna. Alltså, vi bidrar ju, stå på natten leder ju arbetet, och arbetet utförs i egen regi, och de resurser så att säga, som vi står för, det är egentligen yrkes, alltså arbetsledning och yrkesarbetare, det vill säga rörläggare då. Sen så tar vi in, kontrakterade, underentreprenörer och via ramavtal som vi tecknar i. Alltså, vi handlar upp sådana ramavtal så att säga i konkurrens. Ja, som inte kan svara på vilka som är grävmaskinister till exempel. Vem som kör Ove Grävs maskiner. Det har jag fortfarande inte fått något svar på. Okej. Ja, jag känner inte till det. Jag hör vad du säger till den här frågan, men jag är inte så sakinsatt. Jag känner till det precis.
det där. Alltså, jag kan inte... Men hur ska jag få information över påskhelgen? Om du är chef över dem som jag försöker ringa, så måste du kunna ge mig någon person som... Det måste finnas någon som är ansvarig ifall det händer någonting, ja, på ert... Vilken information är du söker? Jag vill veta hur du ska arbetas i helgen. Okej, du vet hur du ska arbeta sen. Men säg till dig, du säger att det är lugnt, men jag hör att de kör med markvibrationer och lägger asfalt. Ja, men nu är det fortfarande, alltså med helg idag, det är skönt torsdag idag, det är vanlig arbetsdag. Och sen så med helg för mig idag, den uppstår imorgon på långfredag. Och långfredag till annandag påsk så att säga, då är det helg för oss och då ska inte arbeta. Okej, så du garanterar att ni inte ska arbeta i helgen? Ja, om det inte är något jag inte liksom... Och inga underentreprenörer heller då, eller? Nej, om det inte är något jag inte skulle ha missat eller känner till, så kan jag garantera det. Absolut. Om det inte är något som missat informationen till mig. Man brukar, det skulle förvåna mig väldigt mycket om man jobbar under den här påskhelgen, så att säga. Då så att säga, skulle det vara så att vi arbetar i helgen, då får du jättegärna återkomma till mig nästa vecka, så ska jag... Jag i så fall ta reda på vad det var för någonting. Så är inte meningen att vi ska jobba, så att säga. Utan när det här blir det här. Det kan i vissa lägen vara. Det kan vara vatten och stängningar som behöver göras. Och kvällar utav olika skäl. Det kan vara arbeten där våra väghållare talar om för oss att vi inte får göra dem på dagtid. Utan vi måste göra dem på kvällen, så att säga. Det kan vara anledningar som i så fall man inte känner till. Eller som här, uppställning av jourmaskiner för att det ska kunna hämtas nattetid i ett bostadsområde. Ja, just det. Ja, okej. Okay. Ja, jag känner inte till det enskilda fallet så noga som det skriver sig. Men det är ju ett sånt undantag då, kanske, tänkte jag. Om vi frågar angående nu i helgen och arbeten, så att säga, så räknar vi långfredag till annandag påsk på måndag. Alltså, då sker inget arbete på arbetsplatsen, alltså motsvarande det du ser nu. Nej. Men skulle du göra det, då får du återkomma till mig såklart nästa vecka, så kan jag reda ut vad som har hänt, för det är inte meningen. Nej. Det är ju helg, som sagt. Ja. Okej, okay. Men tack så mycket. Du, jag får önska en glad påsk. Detsamma, hej.